Ja, så var det första jackhugget. Det var. Nu ser vi det här för någonting. 4 kilo tjäder kanske. Då. Nu vill jag upp den lite. Här var det hugg igen. Vi ser vad det är denna gången. Hugg i alla fall som man brukar säga. Nu ser vi den här gången. Det är fint jätte här hugget. Åh, det gör man så lite. Den hungrar lite gädda. Här var det hugg på Alien Eel. Ja, det var lång. Det kan ha varit en 5 kilo till. Nej, det var inte en 4 kilo. Ja, det var härligt med hugg. Sist gulsvart jigg. Fungerat ypperligt för mig. Men sen har jag inte hakat på en jiggira igen. Jag tar den mindre dimensionen. Det är väldigt kul när det hugger. Även denna tog på nedvägen. Hopp. Blåsa upp, men man ska försöka sega upp den här jävla. Gädda jävla här. Ja, det verkar inte stort. Titta där. Smal streck. Lägg upp i alla fall. Om den kommer upp, det vet man inte. Ja, 4-5. Ja, kul. Som sagt, får vi släppa i Alien Eel igen då. Vi gick rätt högt upp i jagare tydligen. Den var 7-8 meter hög kanske på 2 meter 20. Ja, då ska du komma loss strax.